måste bara skrika. Du är bara 16 år. Lugna ner dig. Jag är en av Blomberg och han skulle behöva en volontär och han skulle gärna vilja träffa dig, Astrid. Jag säger tidning. Skrivmaskin. Trycksvärta. Papper. Framtid. Frihet. I Amerika rusar som vita och svarta streck. Klippa då. Du är lysande. Skin lite på mig. Jag älskar dig, Astrid. Du, vad är det? Du lovade att vara försiktig. Vad ska jag göra när min mage börjar växa? Ingen får veta det här! Du kan inte ta hand om ett barn. För helvete! Gör om! Du kan låta barnet stanna kvar i Danmark och återvända och glömma allt det här. Jag kommer inte tillbaka och försöka gå hit med mitt barn. Det är gott du kom. Det är det som andra gör. Känner mig inte. Barn ska bara ha kärlek. Och det har du. Och skita som jag är i kragen. Barnen.